för bra med er. För 2 år sedan så la jag upp, eller vänta. Vänta, vänta, stopp i backarna. Du skulle gissa, för hon vet inte vad det är för video. Så gissa nu, du får gissa innan jag avslöjar. Okej. Några chans? Idag, aj, jag tar in lampan. Idag så ska vi redigera. Ja, jag tänkte säga. Nej. Reagera på mina TikToks. Jag har spelat in ganska hoviga videos, eller? Alla. Du hörde mig så, Ashley! Ja, jag är inte där, vad fan. Wow, kul. Bra gissat. En stor applåd till Viran. För 2 år sedan så la jag upp en video på YouTube. Den här videon kom sedan att bli min mest visade video. Den har över 1 miljon visningar. Videon som har över 1 miljon visningar på min YouTube-kanal är: jag reagerar på min lilla systers Musical.ly's. Musical.ly har bytt namn till TikTok. En specialvideo denna afton så har jag bjudit in själva fanskapet som gjorde de här TikToksen eller Musical.ly-sakerna man säger. Ja, den här idén kommer jag på från ingenstans. Visst att man kan reagera på dem, men det är klart att man ska ha med personen då, så hon också får kanske försvara sig hur hon tänkte egentligen när hon spelade in de här. Och jag vet att Viran är väldigt duktig på att dansa och göra TikToks hit och dit. Ja, ibland så har det gått lite snett. Och du är precis som mig, du gillar att driva och sånt, eller hur? Och för er som inte vet vem Viran är, kan du presentera dig för folket och tittarna som sitter och kollar just nu och undrar, vem är den här lilla rackan? Din lilla syster. Hej hörni, i den här videon hade jag bara tänkt att prata om ett ämne. Eller alltså jag vet inte riktigt hur jag ska uttrycka mig. Någonting som jag tycker är väldigt viktigt. Och vissa andra där ute tycker säkert också att det är ganska viktigt. Jag har skrivit ner massa texter, jag har lagt upp det på min Instagram story, på min Snapchat story, för att alla verkligen ska förstå att det här är ett viktigt ämne. Och jag hoppas inte, innan ni klickar ur den här videon, så vill jag bara att ni borde lyssna tills jag har läst upp allt det här. För det skulle betyda så mycket. Vissa kanske klickar ur den här direkt och jag vill verkligen inte det, för att jag tycker att det här är sånt viktigt ämne. Jag tycker att vi borde bli bättre på det här. Det här ämnet som jag pratar om, det är naturen. Jag fattar inte vad vi håller på med just nu. Djur dör tack vare oss, vi skräpar ner. Så nu kommer jag säga lite saker som jag brukar göra. Och om ni sprider det här till släktingar, klasskamrater, vänner, familjemedlemmar. Och så tänker ni på det här att först och främst inte skräpa ner i naturen. Säg att du är glad eller någonting. Ja, jag är glad. Okej, by the way, den där lampan hade jag i mitt rum där liten. Den afton ska vi reagera på Elvira Lundgrens TikToks med Elvira Lundgren. Like and subscribe. Om den här videon får 2000 likes så gör vi en till, eller hur? Ja, du hade ingen val där, men du får säga okej och så får du vara glad, okej? För er som inte vet vem jag är hennes stora syster och jag är mupp. Okej. Okay. Det finns några riktigt pinsamma som jag gjort senast det här, va? Okej, okay, du får ju förklara lite så här, vad, för de som inte vet vad TikTok och Musical.ly är. Förklara, vad är det för något? En app där man kan välja en låt kan man spela in. Ja, det var en bra förklaring. Ska vi inte börja då längst... Oj, vad liten Bonnie var här! Ja. Vår lilla dvärg, tack. Så jäklar. Okej, varför vill du inte att vi ska kolla igenom de senaste? Är min fråga. De är jättestela. Varför det? För att alltså, jag är bort mig ganska. Jag måste erkänna att jag har ju liksom inte haft den appen på typ 2 år. Jag vet ju inte liksom vad som har erbjudats här. Jag vet inte ens. Men jag tänkte, här ser det lite som Bella. Så de här klickar vi in på, eller? Mm, hon sminkade mig. Bella sminkade? Mm. I hennes studio. Oj, vi står där. Jag var tvungen att börja direkt för att jobba. Är det Bellas ansikte på en liten människas kropp? Den här var nog extra läskig, vad fan. Oh my god, du ser så ut som Bella här. Men usch, vad gör jag för något? Skäms du? Ja, vad fan tror. Men nej. Amanda, tror jag är stolt över det där, eller? Jag vet inte om du är stolt över, gammal. Ja, men fan bryr sig. Det där var extremt lik Mirabelle. Och då hon sminkade dig. Du hade väldigt fina ögonskuggen, bara säga där faktiskt. Mm. Kommer du ihåg den gången du snodde min sminkpalett för några veckor sedan? Det är så bra! Jag vet! För det andra står sig Beverly Hills! Vidare till nästa steg. Och det är då... Mm. Jag vet inte riktigt vad jag ska ta för färger. Jag har aldrig testat de röda färger, men de ser ut att vara väldigt starka. Men om jag vågar det. Jag kan få blanda lite enkelt och lite lätt. Så, och jag är inte världens bästa på det här. Jag är nybörjare.
Nu ser jag ut som en prutt, men jag ska fixa det. Jag tror att det här blir bra. Och ser ut så här. Och jag blir ganska nöjd. Vad gör du då? Femma. Trampa på massa grejer. Oj, dålig batteri på den där, älskling. Vad fin ögonskugga, älskling. Jättebra ju. Hur för ögonskugga har använt? Jag kan visa inte om jag kommer att se ut som prutt, men... Hej och välkomna till en ny kan... Aj! Det är min ju. Nej. Vadå, vem annars har köpt en sån här? Det måste vara min. Du har ju aldrig köpt en Modern Renaissance Anastasia palett. Alltså på riktigt, åh, jag orkar inte. You kidding me, vad är det för fel? Det här sög. Renaissance palett. Nej, men klicka inte in på den där när jag är jävla peruk. För mamma sa att jag skulle göra det, okej? Okay? Nej, men Amanda... Gullig! Hur länge sedan var det här? Oh my god, jag vet faktiskt inte. Det var kanske ett år sedan. Jag hade ju grönt hår i topparna. Nej, grönt hår. Jag hade grön färg i topparna. Så som en pung. Så skön grej, alltså! Då, alltså, när vi fan inne då. Frågar jag, är de inte inne längre? Jag tror inte det. Eller alltså, folk klämmer fortfarande på sådana där för att de är roliga, men... Alltså, det är inte så många som går runt med om man säger så, men alltså... Det var ju inte så kul att höra, faktiskt. Rest in peace, de där squeeze-grejerna som jag inte vet vad de heter, men det är otroligt. Vad hette de? Vad kallades de för? Jag vet faktiskt inte. Du har ingen aning? Nej. Okej. Okay. Ah, vad är det här med dem? Jag badar, låt mig. Jag har mamma som filmar där. Jag spelar in en video. Vad mycket bubbel det är. Jag vet. Vad gullig, Elvira Lundgren i badkaret. Nästa. Ska vi se vad vi har här för skojigt. Det är massa danser där, ser jag. Vi tar den. Men, alltså... Oj, gud vad bra jag var för det. Oj, vad är det här då? Ställ dig och gör så här. Men varför det? Ställ dig och gör det nu. Jag tyckte det var så kul. Gör det nu, snälla. Men Amanda. Snälla. Hallå, du måste göra den. Okej då. Nu står det här på. Jag sätter på musiken åt dig ja, också. Ja, gör det. Fast jag minns inte hur den går. Fast ja, nu okay. Får jag se. Mm. Jag måste härma här. Aj. Jag älskar när hon bara... Det kom, jag störde mig så mycket på de där dansarna. Det var du som kom fram till mig och började. Jo. Amanda. Jag var verkligen såhär. Varje gång såhär. Amanda. Jag bara nej. Jag vill inte se. Vänta, jag måste gå långt ner här. Varför det? Vad är det här för någonting? Jag vet inte. Oj, vad bra jag var för det. Vad står för lur? Usch! Gud vad söt. Fan vad ful. Gud vad söt. Oh my god, vänta, du var med där uppe tror jag. Va? Vart då? Nej, jag bara skojar. Här då, Bella. Bella. Oj, Bella. Åh, Emils låt. Det här med bara Bella. Lit! Det var den där låten som spelades för många gånger. Mm. Låt Emil, du vet hur mycket jag gillar dig ändå. Aj, aj vad likt det var Bella där på. Oj, vad är det här? Sväng på benen och grejer. Alltså vad gör jag? Det var ju askul! Det var jätte... Gud vad likt det är Bella när hon var liten. Vänta. Det är väl ändå inte. Lite grann. Gullig!
Här är Bella också. Fan vilken kul dans, tänk att dansa den med typ full eller någonting. Förlåt Lira, du vet inte vad full är. Vad är det här för något? Mamma, det är Ebba. Fan, titta inte på mig, du gjorde ju också sånt. Det var det jag tänkte på. Jag har en exakt likadan. Som man vet, men här är Bell sen, måste jag. Nej, det är du. Oh my god, det är jag! Nej! Fan, gjorde du det? Värsta jag sett, bort med den direkt. Det finns ju många här du har smygfilmat mig på. Så vi får se om jag hittar någon sån. En gullig dans. Men nej, oh my god, det är min. Va? Du har bytt matta sen dess. Ja, verkligen, den är bara asfull. Söt, Lira, vet du det? Vänta. Här är du liten skitunge alltså. Det är fortfarande. Oh, jo, men du är extra liten här. Vänta, den här första här. Men ja, min första. Ska vi se Elvira Lundgrens första musicali. Hur beredde den? Titta. En liten mini-Bella. Jag försöker typ göra något kul. Gullig! Kom. Nej, men den där laggar den här. Gull! Åh, vad är det här då? Gullig. Men, åh, det var Bella med. Mm. Den där solen ser jag inte. Vad var det jag hade som fan i? Aj, vänta, här är jag. Oh God, vad gör jag mellan dina ben? Ja, nu. På en restaurang så gick vi in där. Aj, just det! Just det, Vira, ni är här bak, okej? Okay. Det var typ 1,5 år sedan, okej, okay, då går vi upp här och ser om det är kul. Ja, det är. Oh, nej! 12 K-lights. Vad var min klänning? Varför ser ut som typ en äldre dam som inte kan dansa? Usch, vad gör jag där? Jag ser ju sned ut. Aj, säg inte så. Åh, oh, svårt att göra i takt. Oh! Jag älskar det. Det får inte jag. Vad är det nej! Här? Vad är det här? Det var trendigt, okej? Okay? Oj, det här är jag, eller? Ja. Nej, sjukaste är den, jag vet fan. Kevin, du är jättesöt. Här var när jag skulle ta studenten. Du är som du är, du måste vara som du var. Det är knappast fel på dig, det är fel hur världen är idag. För innerst inne vet om att de har fel och du är underbar. Jättekul att du ville gästa detta avsnitt, denna video, när vi kollade på dina musicalis. Kan vi inte göra en till sån här? Det vore ju askul. Jo. Så, hur många likes? 2000? Mm. 2000 likes. Så gör vi en till sån här. Jag tycker det var jätteintressant för att jag har inte kollat på dem själv. Mm. Nu är vi redan trött, jag är trött. Glöm inte att prenumerera och kolla nästa gång vi lägger upp en sån här. Prenumerera på Elvira Lundgren på YouTube. Jag älskar er så mycket. Puss och kram, skumma och bye.